Nu ska du få höra en berättelse som handlar om Pelle Svanslös och om hur han hamnade i Uppsala. Du kan själv följa med i din bok. När du hör den här signalen. När du hör den signalen, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Katten Pelle föddes i en ladegård långt ute på landet. När han var en liten kattunge hade han oturen att träffa på traktens elakaste råtta. Och hon bet av Pelles svans. Därför fick Pelle heta Pelle Svanslös. På gården var det ingen som ville ha honom, men förmannen där räddade den lilla kattungen. I smyg skickade den godhjärtade mannen iväg Pelle med en av sommargästerna som skulle flytta tillbaka till stan. Så kom det sig att Pelle Svanslös hamnade hos en snäll familj i Uppsala. Pelle Svanslös blev hela familjens favorit och busade och lekte med barnen. En dag utforskade han en speciell bakgård. Pelle hade aldrig sett något liknande förut. Där fanns så mycket att titta på. Pelle fick syn på tre snälla råttor på gården. Han tyckte att de var så söta. Men när de fick se Pelle blev de livrädda. Efter en stund förstod råttorna att Pelle inte var farlig och så började de leka med honom. Först jagade Pelle dem fram och tillbaka över bakgården och sen jagade råttorna honom. Det var inte bara de tre råttorna som bodde på bakgården. Där bodde också elake Måns och hans kumpaner Bill och Bull. Bill och Bull fick syn på Pelle som jagade råttorna och de skyndade genast in till Måns. Det är något hemskt. Det är något rysligt hemskt. Men vad babblar ni om? Någon jagar råttor på våran gård. Någon jagar våra råttor på gården. Måns reste sig upp och hans ögon smalnade när han sa. Vad i hela? Är han stor? Inte så värd. Nej, inte som du. Måns ville inte veta av att någon jagade hans råttor, så han gick ut för att undersöka saken. Han gick fram till Pelle Svanslös och tittade hotfullt på honom. Vad är du för en? Har du aldrig hört talas om revir? Nej, vem är det? Dumbom. Revir betyder jaktmark. Och det här, det är mitt revir. Måns sträckte stolt på sig och sa... Jag heter Måns. Och vet du, ja, jag är den snyggaste katten i hela Uppsala. Måns är vackrast, Måns är bäst. Måns har muskler som en häst. Fyllde Bill och Bull i. Pelle log vänligt mot Måns och sa. Jag heter Pelle. Ett löjligt namn. Bill-Bull. Namnet är fånigt. Namnet är dumt. Pelle berättade att han var från landet men att han nu bodde hos en familj. Måns gjorde grimaser och fnös när han hörde det. Plötsligt fick han se att Pelle inte hade någon svans. Vad har du gjort av svansen? Pelle såg generad ut och tittade bort. Just då dök det upp en jättesöt liten kattfröken som cyklade in på bakgården. Hejsan, grabbar. Hon cyklade fram till Pelle. Det har jag aldrig sett för. Jag heter Pelle. Pelle Svanslös. Vi kanske ses någon gång. Vi ska bli dans i Slottsbacken nästa lördag till exempel. Den lilla kattfröken cyklade vidare och Pelle tittade beundrande efter henne. Hon verkade väldigt rar. Vem var det? Det var Maja Grennos. Måns såg illmarig ut och sen berättade han förtroligt för Pelle att Maja älskade sång och musik. Allra bäst gillade hon när man satt under hennes fönster och sjöng en serenad. Pelle ville gärna träffa Maja igen så när kvällen kom begav han sig hem till henne och sjöng det finaste han kunde. Herre min Gud, vad den månen lyser. Maja hörde sången och kom fram till fönstret. Är du tokig? Vet du inte att det är strängt förbjudet att sjunga här? Förbjudet? Men må
någon som... Du har en vacker röst. Har du inte lust att komma upp en stund och dela på en stämning? I ett buskage i närheten lurade Måns och Bill och Bull. När Pelles sång tystnat trodde Måns att Pelle fått en hink skurvatten över sig. Nu skulle min sann han ta över. Måns smög fram till huset och sjöng för full hals. Men det gillade inte de som Maja bodde hos. Hen i huset tog fram trädgårdsslangen och sprutade vatten på Måns som skrek i högan sky och tog till flykten. Det här skulle Pelle få ångra. Nästa dag samlade Måns alla katterna i grannskapet till ett möte i skjulet vid Åsgränd. Måns klev upp i talarstolen och sa med bestämd röst. Hör på här! På senare tid har det hänt saker som gjort oss till åtlöje i hela stan. Måns höll ett långt tal och sa att det var dags att visa en viss familjekatt utan svans vilka katter det var som var bäst i Uppsala. Det skulle ju bli bal på lördag och då skulle programmet utökas med en tävling. En tävling som Måns skulle se till att Pelle förlorade. En tävling där vi ska visa att vi... Vi är överlägsna i huvudet också. Så var och en ska gå hem och lära sig multiplikationstabellen. Lördagen kom och det hade samlats massor med katter på vårbalen. Måns hade engagerat en riktig tangoorkester från Finland och en liten kattfröken bjöd genast upp Pelle. Men stackars Pelle hade aldrig dansat tango, så det gick inte så bra. Måns trängde sig emellan och dansade elegant medan han sjöng. Det sägs att det bästa hos människan, såväl som hos katten, är stilen, är sitsen, är tango och rabatten. Riktigast är utav allt under dansen. Att man kan klara att hålla balansen. Gör man ju, det vet du nog. Bäst med svansen. Så var det dags för kvällens stora tävling i huvudräkning. Frågorna ställdes av en spökröst. Det var Måns som hade klätt ut sig. Många av katterna var mycket duktiga, men allra duktigast var Pelle. Nästa dag följde Pelle med Birgitta till konditoriet. Hon hämtade en stor tårta där. Den skulle vara till Olles födelsedag dagen därpå. Måns och Bill och Bull såg när Birgitta bar hem tårtkartongen. Och Måns tänkte genast ut en elak plan. När ingen såg det klättrade han med hjälp av Bill och Bull upp till köksfönstret som stod på glänt. Och där mumsade Måns i sig massor av den goda tårtan. Sen klev han rakt i tårtan och hoppade jämfota upp och ner så det stänkte grädde i hela köket. För att vara säker på att Pelle skulle få skulden gick han fram och tillbaka över köksgolvet så det blev gräddiga kattfotspår på mattan. Hela familjen samlades i köket och såg förödelsen och mycket riktigt fick stackars Pelle skulden. Den natten skulle han som straff få sova i strykrummet. Frun i huset ställde in hans korg och sandlåda där och sen stängde hon dörren med en smäll. Pelle kröp ihop i sin korg och han var mycket ledsen. Det var så orättvist alltihop. Han hade ju inte rört Olles tårta. Mitt i natten vaknade Pelle av att det stack i nosen av röklukt. Han reste sig upp och fick till sin fasa se att det brann i strykrummet. Någon hade glömt att dra ur strykjärnsladden. Pelle krafsade på dörren och försökte få upp den på alla sätt. Men den var låst. Då skrek han det värsta han kunde och till slut vaknade familjen.
När brandkåren släckt elden kom en av brandmännen fram till familjen som stod samlad. Pappa klappade Pelle och sa: det var faktiskt katten som väckte oss. Det var duktigt gjort. Han räddade er antagligen, sa brandmannen och torkade av det sista av sotet från sina händer. Senare samma dag stod en ny tårta på bordet. Mamma skar upp en stor bit och gav till Pelle. Förlåt oss, lilla Pelle. Jag är inte arg på det längre. Du ska få vispgrädde hela veckan. Alla klappade Pelle och berömde honom, och han fick till och med en hemgjord guldmedalj med texten Berömliga gärningar. Nere på bakgården var det liv och rörelse. Det var gårdens eget Dixieband som höll konsert. Det passade inte alls Måns, som låg och slumrade inne hos sig. Han ringde på Bill och Bull och sa irriterat: nu, ut på tvist på det där onda ämnet, va? Bill och Bull kom ut på bakgården. I detsamma dök Pelle upp där. Han gillade verkligen musiken och sa: vilket ös! Får man vara med? Ja visst alltså, det är bara att hänga på. Kråkan som spelade kontrabas fick syn på Pelles guldmedalj som han hade runt halsen. Vad är det där? Jag har fått medalj. Jaså, vad då? Jag släckte en eldsvåda. Alla djuren i orkestern tittade med beundran på Pelle. Då tog han några ackord på gitarren och så spelade de tillsammans av hjärtans lust. Bill och Bull rusade in till Måns och berättade att Pelle var på bakgården. Måns gick ut och fräste ilsket åt Pelle. Har jag inte sagt att bakgården vid Åskränd är mitt revir? Om jag vore som du så skulle jag tala lite mindre om det där. Jag har läst läxor tillsammans med Birgitta. Han är godare. Jag har läst läxor tillsammans med Birgitta. Hör bara, Och det finns någonting som heter allemansrätt. Det betyder att man får gå var som helst. Struntprat, du har hört fel. Det heter allesvansrätt. Måns såg hotfullt på Pelle. Men Pelle var inte rädd längre. Han hade ju fått medalj. Måns blev mycket avundsjuk på Pelles fina medalj, men han låtsades att han inte brydde sig om den. Nej, den där medaljen är bara strunt. Nej, tacka vet jag. Guldmedaljen i KM. Emaljen! KM? Vad är det för något? Kattmästerskapen i allmän idrott. Förstår den som vinner den medaljen. Han är värd någonting. Men, vissa törs väl inte ställa upp. Måns satte nosen i vädret och spatserade iväg. Bill och Bull gick strax bakom honom och sa: ni har aldrig hört talas om KM. KM är inget som finns. Pokers! KM är uppfunnet av mig. Nu! För att knäcka svanslösingen. För gott, förstår ni? Måns slog sitt allra elakaste leende. Nu skulle han ordna en riktig fusktävling och Pelle skulle bli den stora förloraren. De andra djuren försökte att få Pelle att förstå att Måns bara hittade på den där tävlingen, att den inte fanns. Men Pelle kunde inte backa ur. Då skulle hela stan få veta att han var en svanslös fegis. Nästa dag samlade Måns alla katterna till möte och berättade att Pelle hade blivit så mallig för sin medalj. Men nu skulle de sätta den där svanslösa lilla lantisen på plats en gång för alla. Alla medel var tillåtna i kattmästerskapen och Måns demonstrerade hur kulstötningen skulle gå till. Alla katterna skulle använda svartmålade lätta tennisbollar, men Pelle skulle få en riktig tung järnkula. Katten applåderade och tyckte att Måns var den påhittigaste katten i hela Uppsala. Nu skulle alla hjälpas åt att annonsera så att det skulle bli en stor publik som såg tävlingarna.
Så kom den stora dagen. Det var spänning och förväntan i luften och deltagarna samlades på tävlingsarenan. Första tävlingsgrenen var katt tre steg. Laban hoppade först och hoppet mättes upp till 8 meter. Sen kom Måns. Han gjorde ett charmant hopp som blev hela 19 meter. Nästa katt är Pelle Svanslös. Det räcker med Pelle. Pelle gjorde sig klar för att hoppa när Måns kom fram och sa: stopp där! Tänker du hoppa utan spikskor? Spikskor? Måns lånade ut ett par spikskor till Pelle. Det var bara det att spikarna i dem var vända inåt. Pelle tog på skorna, men när han började springa så gjorde det så ont i tassarna att han ramlade pladdask. Hela publiken skrattade åt honom. Så var det dags för kulstötningen. Måns lossade som om den målade tennisbollen han tog upp var jättetung. Han stönade och kastade iväg den. Det blev 19 meter och publiken på läktarna jublade. Så blev det Pelles tur. Bill och Bull pekade på den kula han skulle ta, men den var så tung att Pelle nästan inte orkade lyfta den från marken. Han kastade iväg den och föll pladdask igen. Maja satt i publiken och tyckte väldigt synd om Pelle. Så var det dags för sista grenen. Det skulle bli hinderlöpning. De har startat. Hon får en fin start och tar ledningen före Fritz. Åtföljd av... Men vänta, vänta. Nu rycker Pelle fram och avancerar. Pelle lägger sig jämsides med Måns och där försvinner de bakom buskaget. Lyckas Pelle gå om Måns? Vi ser ingenting just nu. Spänningen är olidlig. Vem kommer att... Och nu sätter han fart. Och här går det undan värre, ska jag säga. Han går upp jämsides med... Han passerar Måns. Och nu är det bara vattengraven mellan Pelle och mål. Och där tar han sats. Nej, han faller! Pelle faller! Och nu ser vi Måns ensam på väg mot mål. Pelle på benen igen. Han ger sig inte. Men Måns närmar sig mål. Och Måns vinner! Han vinner med en svanslängd före Pelle. Måns har vunnit guldmedaljen i kastmästerskapen. Måns hade fuskat. En lång bit när hinderbanan låg bakom buskage hade han blivit skjutsad på cykel. Ingen hade upptäckt hans tilltag och nu gick han omkring och visade upp ett brett segerleende. Då hände någonting. En liten kattunge gick ner på tävlingsarenan och började leka med de målade tennisbollarna. Han kastade upp dem högt i luften. Överdomaren fick se det och utbrast: Stopp ett slag! Vad är det där? Det är ju fusk! Finns det 2 sorters kulor? Måns såg besvärad ut, men Bill och Bull svarade gärna domare: bara för Pelle! Pelle fick den tunga! Och spikskor! Med spikarna inåt! Domaren blev jättearg när hon förstod att Måns hade hittat på allt fusket. Måns försökte skylla på Bill och Bull. Åh nej, jag känner dig Måns. Du är diskad. Och Pelle har vunnit guldmedaljen. Maja rusade ner från läktaren och kramade om Pelle. Hurra Pelle. Akta din päls. Det gör inget. För mig hade du varit bäst även om du inte vunnit någon medalj, Pelle. Du har inte träffat mina kompisar på Åsgränd. Har du flyttat in nya katter på Åsgränd? Det tillåter väl inte Måns? Det är inga katter. Maja och Pelle gick till Åsgränd och där hade hela orkestern samlats. Lille, lille Pelle Svanslös, var i stackars svans. Pelle, snälla Pelle Svanslös, var är den någonstans? Så fråga.
elakhet så full. Prata av. Så fint, gott, bort så full. Skratta sig om kull. Men Måns gav inte upp. Än en gång samlade han katterna till ett möte. Katter som samlats här i bollhuset, ska detta få fortsätta? Främmande katter, riktiga lantisar kommer hit, sticker upp. Ja, vi har hårda tider. Strömmingen mager, källargluggarna muras igen, råttorna klämas bort. Varför? Jo, för att somliga lantisar, en del till och med utan svans, har fått för sig att de är något. Allt detta för att de är malliga och fuskar. Måns var så arg att han skrek och slog med tassarna i talarstolen. Hur ska vi ha det i framtiden? Mm? Ordning eller svanslöshet? Så blev det beslutat att Pelle skulle skickas tillbaka till landet. Måns hade en ny elak plan. Han skulle ta hjälp av Berntsson, den grymmaste hunden i hela Uppsala. Alla katterna satt i säkerhet uppe i träden vid grinden in till Berntsson. Måns hade låst upp grinden och när Pelle passerade på väg hem skulle Måns reta den ilskna hunden så att han kom ut på gatan och jagade iväg Pelle. Men det gick inte riktigt som Måns tänkt sig. En av de små kattungarna hade fått syn på en fjäril som den försökte fånga. Kattungen följde efter fjärilen och snart var den högt uppe på en byggnadsställning. Då kom Pelle och fick se kattungen som just höll på att ramla ner. Pelle klättrade upp och räddade den lille kattungen. Nedanför stod Berntsson och skällde och morrade förgäves. När alla var i säkerhet tog en kattfröken till orda. Katter, vi måste be Pelle om ursäkt. Tänk, han räddade lilla Fridolf. Leve Pelle svanslös! Det räcker med Pelle. Alla katterna hurrade för Pelle och några sjöng en liten sång. Säg miau till livet. Det är inte jämt så djupt och gott. Det finns glada laxar. Senare på kvällen satt Maja och Pelle och tittade ut över stan. Ses vi imorgon igen, Pelle? Då berättade Pelle att han skulle åka med sin familj till landet. De brukade åka dit varje sommar. Men sen skulle han komma tillbaka till stan. Och så blev det så att Pelle kom tillbaka till bondgården där han var född. Och i stan där jagade Berntsson Måns gata upp och gata ner. Till slut klättrade Måns upp i en hög tall, men Berntsson höll vakt. Och vem vet, kanske Måns sitter kvar där ännu.